det som lockar precis just när det gäller att stå på scenen där, det var väl att få kunna gå ut och göra någonting som imponerade lite över klasskamraterna i början, va? Helt plötsligt så det man tyckte om att göra, det kunde man även glädja andra med. När man spelar golf så blir det en total avslappning från allt annat. Och man är inne i bara golfen alltså. Hela resten av världen är bortkopplad. Melodifestivalen, det är ju den ultimata musiktävlingen liksom. Och man har ju varit uppvuxen med den på tv och därför är den väl väldigt speciell att vara med i. Just idag är hela världen vår.